Teknikföretagen kan idag presentera sin konjunkturbarometer för fjärde kvartalet. Det här är ju företagens egna bedömningar och dessvärre så ser vi en dämpning av orderingången nu i slutet av året. Så man kan säga att året slutar svagt. I övrigt så befinner vi oss ju i en uppåtgående konjunktur, men där det har blivit mer och mer stora skillnader mellan olika branscher. Det är egentligen bara bilindustrin som går bra och fortsätter uppåt. I andra änden har vi maskinföretagen som är ju de som svänger mest med konjunkturen, och det här ser det fortfarande dystert ut. Tittar vi på arbetsmarknaden ser vi att det är ungefär oförändrat, låg efterfrågan, faktiskt lite lägre på yrkesarbetare, något högre på tekniker. Det som är kanske mest oroande i företagens beskrivning nu till fjärde kvartalet, det är det att andelen som kör för fullt är ännu färre än det var tidigare. Vi har ju här sett rena lågkonjunktursiffror. Förra kvartalet var det bara 35% som kör för fullt. Nu är siffran 30. Så det här kan man säga är ett ordentligt bakslag i konjunkturen.